Då vill vi då få in pristagaren Sofie Lundahl, Absolute Gorgeous, Södertälje Ridklubb. Sofia red på 4 fel fas 2 och tiden 35. Kom man av. Då så har vi Sofia Lundahl, Absolute Gorgeous, Södertälje Ridklubb. 4 fel fas 2, tiden 35,0. Så ber vi Sofia om dagens sista ära.